Kling, kling. Jag ser det mer än jag hör det. Sprött och tindrande. Som att realiserade drömmar. Ett glittrande stoft av ansikten. Öppna men svävande tystlåtna. Där är muren. Där är molnen tiden. Gemenskapen silar in i kroppen. Utan rädsla. Utan spill. Jag åldras i ditt ansikte, i skuggan, i monoton musik. Nu börjar det, som ett knaster, som steg som avlägsnar sig. Håll dig här, här, i ansikten skimrande, i sig själva. Men jag höll mig inte här, jag håller mig inte här, händerna på pappret. Bara det att samla sig, bara det att sjunka och att lätta. Tar i munnen, sjunger med i munnen, sjunger, stönar, pratar med i munnen, i blod och fett, i svettdoften stark och djurisk. Kränger av mig sårbarheten, vänder bort ansiktet och vaknar i hud och blodkroppar. Eller för första gången och går ut i den mjuka mörka natten. Stjärnorna varmt gnistrande, stjärnorna kallt gnistrande. I doften av gräs, lera och insjö. Utan flykt öppnas vi går sönder, faller genom rutan i huset i hösten, sjunger falskt, prövande, i sången i sig, i själva sjungandet, i själva såret, i ett halvt liv, om och om igen. Nu slocknar rummet, nu tänds det, i ansiktet, i myllret av ansikten. Gemenskapen silar in i kroppen, det klang och sjukrika, enorm hastighet, som om jag flög fram.